Redan nu är min första låt och den är skriven bara till er. Jag har inget delat uppsåt, för den handlar om det ni ger. Ni lär oss hur man coolt raggar upp en tjej, hur man parkerar en person som är gay. Att jag tittar fast i en målgrupp är två, kanske är konstigt, men jag gör det ändå. Dig.